Det här är en film om blodprovtagning på filterpapper. Du får lära dig hur man gör provtagningen i hemmiljö. När du följer instruktionerna så blir kvaliteten på provet bra. Titta gärna igenom filmen en gång innan du börjar med provtagningen. Blodprovet tas lämpligast på morgonen, 5-30 minuter innan nästa läkemedelsdos. Om du råkar ta din medicin redan så ska du inte utföra provtagningen. Vänta då tills nästa morgon och ta provet innan du tar din medicin. I ditt provtagningskit finns vad du behöver för provtagningen. Filterpapper för blodprov. 2 stycken lansetter. Gasbinda. Plåster. Förvaringspåse med torkmedel. Tvätta händerna noga med tvål och varmt vatten. Skölj ordentligt och torka torrt med en ren handduk. Skriv ditt namn, datum och provtagningstid på kortet. Öppna kortet utan att vidröra ytan på filterpappret med dina fingrar. Öppna gasbindan. Gnugga händerna varma och massera ring eller långfingret, då rinner blodet lättare. Öppna lansetten genom att vrida av skyddshylsan. Placera lansetten mot sidan av fingertoppen. Tryck den mot fingret tills den automatiskt klickar till och gör ett hål på huden. Torka av den första droppen blod med gasbindan för att underlätta blodflödet. Vänta tills en stor bloddroppe formats. Låt droppen falla i en av cirklarna utan att trycka mot filterpappret. Du kan behöva klämma lätt på fingret. Försök att fylla alla cirklarna. Det behövs minst 2 godkända droppar. Om det rinner dåligt kan du prova att torka med gasbindan igen. Torka torrt med gasbindan och sätt på ett plåster. Du kan kasta lansetten och annat skräp i soporna. Låt kortet stå och torka på en torr och säker plats i minst 3 timmar. På remissen ska du fylla i det gula fältet med bläckpenna. Börja med personnummer. Skriv samma provtagningsdatum och tid som du skrev på filterpappret. Fyll in namnet på den eller de mediciner som ska analyseras. Ange styrkan i milligram eller milligram per milliliter. Skriv hur många tabletter du tar på morgonen och på kvällen. Om det är flytande medicin skriver du milliliter istället. Avsluta med att skriva när du tog din senaste dos av medicinen. När filterpappret torkat i minst 3 timmar viker du ihop det. Ta en klisteretikett som finns längst ner på remissen och fäst den på filterpappret. Lägg filterpappret i säkerhetspåsen med torkmedel. Stäng den ordentligt.
Lägg påsen tillsammans med remissen och enkäten i det förfrankerade kuvertet. Tack för din medverkan. Jag följer några tips för en lyckad provtagning.